Här är jag, Johan. En, två, tre, fyra. Się kupowało. No ale tu nie ma. Nie ma. No i promu na razie nie ma. Trzeba się namęczyć, więc nasza pierwsza droga była jak zwykle pomyłką małą. Pierw dziewczyny się pomyliły z ratuszem, a teraz z promem, cholera. Så är det. Och det är olika årstider. Det är ute, det är inne och det är... Det är lite speciellt varenda gång, men... Det jag kommer ihåg mest över de här spelningarna över så många år, det är att Stockholm alltid låter så jävla mycket när man säger, hur låter ni? Nej, jag hörde fan inte det. Hur låter det? Hur känner jag igen det?
Jag såg faster Eva i publiken. Jag vet inte vart. Hej Eva. Åh, fan vad fint. Don't wait and don't wait up. And if you don't say the fellow so real, so here I did it. Can't stop girl, can't get along with my heart. Ja, fan, nu har vi tagit oss två, tre steg. De där ute hörde inte det. Vi kör en sista. Tänk dig nu att hoppa så här. Vad glada vi är allihopa. En, två, tre. Oj, oj, oj. Det kommer man att prata om. Kommer ihåg när vi hoppar ner på gröna? Tack! Tack ska ni ha. Det var det finaste vi har upplevt på hela året, ska jag säga. Oh. I'm coming home. Za darmo je jazda jest. O, tak uśmiech już lepszy. Ankiety nie oddał. O, to będzie trzeba wypełnić. En, två, tre, fyr. Hello. I do not know what you're talking about.
3. Prosimy o pytanie do wybranki numer 31. Dobry Państwo,